Halloj, halloj och välkomna till Dyrs corona drabbade garage. Det här. Jag är här Dyr och har corona. Och bakom om här eller framför, glömde. Där står min fru. Hon har också corona. Och det var hon som släpade hit till torpet, tror jag. Ja, hon är under misstanke i alla fall. Och det gör ju att jag låter ju ännu värre röstmässigt än vad jag brukar göra. Så att ni får bära över med mig. För att nu har det inte kommit ut en film på 2 veckor. Och jag har gått och klurat lite på, ska jag göra en film som utan tal? Och det har jag faktiskt gjort, men den är inte klar än. Den står där. Inte filmen, men den jag har gjort filmen om. Den håller jag på att klippa ihop, för det blir 1 miljard små klipp. Så det kommer snart en film om den där grejen som ligger där under. Men idag tänkte jag göra, för det har jag stött på så himla många gånger, en smådelstvätt. När jag började jobba på en ingenjörsfirma i Alvesta, när jag flyttade till Sverige 1986, så tillverkade vi smådelstvättar, eller detaljtvättar, för fordonsindustrin. Och ganska simpelt. Man hade en korg, man hade en smutsig motordel, man hev in den där och så blev den ren. Men jag har ju alla möjligheter att göra saker och ting rent här. Men jag har inte riktigt något bra för bultar och skruv och sånt. Så att jag tänkte mig tillverka en sån. Vad tror du det? Det kan säkert bli hur bra som helst. Det är i alla fall någonting jag behöver frekvent. Jag tänkte tillverka den av någonting som de flesta har. Någon form av flaska. Och jag tänker offra en SodaStream-flaska. Anledningen till att jag tar just den och inte en vanlig flaska, det är att jag vill inte att botten ska gå ur den. Det här plast, det håller. Så, hur bra det håller. Min tanke är att ta den här pinnen. Kapa ner den. Sätta den i den här borrmaskinen. Sätta den där. Fylla den med sand. Inte fylla, men lite sand i botten. Lite typ vatten och citronsyra. Eller någonting annat som löser rost. Och fett. Jag har en sånt medel som jag har testat här, en sån där Vavo eller vad det heter. Inte Vivor, utan Vapor Rust. Och så ska den rotera. Frågan är bara om... Jo, man skulle kunna bara genom att inte hålla in... Jag tror det kommer gå för fort där. Strunt samma! Det är det vi ska göra. Vi ska omvandla den till en tvättmaskin. Yes. För jag har nämligen en hel hög med bultar liggande så här. Såna här bultar. Det är bult, skruv, mutter. Nej, nu var det inga muttrar här, bara skruv. Det här är tumgängor. Det här skulle jag aldrig få för mig att slänga. Det är Brix och Stratton original. Varje sån här bolt representerar en mindre förmögenhet. Det var ingen bult. Topplocksbultar, Brix och Stratton. Och så vidare. Det tänker jag skicka ner den. Och se om vi kan få det rent. Thank you.
Det här är my cup of tea. Någon maskin som gör jobbet medan jag går och tar mig en Ramlösa eller två. Det tycker jag är härligt. Det är precis så här jag vill ha det. Det här har de flesta hemma. En sån här borrmaskin har nästan alla. Kanske inte just en sån, men liknande. Och den där inga rörgrejer kan man köpa för en 50-lapp på Byggmax eller Gemmafix eller något annat. Och så någon form av bok eller något. Jag tror att det var ett smart val att ta den där, för den går inte sönder här. Men nu ska den stå här en halvtimmes tid eller något. Och så får vi se om det har blivit rent. Det jag hällde i där, det är ett tvättmedel, alkoholiskt tvättmedel bara. Och så sand från blästanläggningen. Jag tror man kan köra ner till stranden, bara ta helt vanlig sand och skicka i. Nu får det stå där en stund i alla fall. Ja, då så. Nu har den stått en halvtimme. Jag tänker det här är rätt smidigt alltså. Jag har en hel hög med grejer här som jag skulle vilja köra i den här. Om det fungerar. Frågan är om det gör det. Om det räcker med en halvtimme. Det är lite störande att lyssna på faktiskt. Men jag fick ta på mig på hörlurar så gick det bra. Låt oss tömma den och se vad den har gjort. Ska vi se hur det blev. Jag har min lilla sån här. Kolla. Det här är ganska starkt alkalisk. Så man ska nog försöka att... Ja, den blev ju hyfsat ren. Gängan är ju superren. Men där behöver den ju lite till. Det här är vanligt vatten. Jag tror den får stå på ett tag till, för det blir inte rostfritt. Men gängan blir väldigt fin. Ja, jag står och tänkte på det nu att det här svarta... Det kanske är så att bunnar, titta på dem som är så smutsiga. De är ju faktiskt svarta. Alltså det är ju rätt stor skillnad på den och den. Så att frågan är om inte det är så att jag har liksom utsatt den för ett test som egentligen inte borde gå. För de är liksom svarta i sig. Jag vet inte det. Normalt sett så brukar jag hetta upp en sån här med en gaslåga. Och så doppar den i olja. För att rostskydda den och ge den en sån fin kulör. Man kan också använda brunering om man är inne på det. Men jag tycker det är bättre än olja. Ja. Nå. Jag blir lite försynlig. Ja. Faktum är den här corona. Vi mår bra, tack som fråga. Den här coronan. När jag är förkyld är jag mer dålig än vad jag har varit under den här coronan. Jag är ju täppt i hela havet och överallt. Men jag har ju inte mått dåligt. Kanske lite så här hjärndissig. Men jag har ju aldrig varit något intellekt precis. Så det märks ingen större skillnad. Alltså. Eller vad säger du? Det är nu du ska säga ja. Det är som vanligt. Det går inte så bra. Nej. Nå, det var det hela för denna gång. Jag tyckte detta var en succé. Jag ska testa att köra de här en timme istället. Och sen ska jag kanske använda det där Vapor, för jag använde A25 eller vikingatvätt från Mackans garage. Men jag tror faktiskt jag ska satsa på att använda det här istället. Och så bara spara det efteråt, för det här är ju dyrt. Men jag tror att citronsyra och vatten hade säkert funkat utmärkt. Tror jag. Ja, det var det hela för denna gången. Ha det gott så länge. Ses vi snart igen. Om jag blir frisk. Och frun blir frisk. Ja. Ja, det är hårt att vara.
dansk.